Vi har fått lite mikrofoner från Rhodes Wireless-serie. Så senaste veckan så har vi testat lite. Vi har fått ett Wireless Pro Kit som vi är mickade med nu. Kommer i en sån här låda. Och sen så har vi även fått ett Wireless Mini-kit. Precis, som kommer i en sån här låda. Och i den här videon kommer vi att testa allting vi bara kommer på som man kan göra. Vi kommer bland annat köra go-kart. Och vi kommer springa på berg och allt vad man nu kan göra. Men jag tänker att vi börjar med en unboxing utav vad man får i lådorna. I Wireless Mini-kittet som ni ser öppnas upp här så får man massa saker. Man får bland annat en receiver och en transmitter, eller som på svenska heter en sändare och en mottagare. Man får även en liten förvaringspåse som ni ser på bilder, väldigt vacker. Dock, den är lite liten va, kan man tycka. Man får också snygga klistermärken. Man får en USB till Lightning-kontakt, en USB till USB-C-kontakt, en snygg sån här AX-ladd. Där har vi receivern. Och sen så kommer här då transmitten. Man får också 2 stycken dead cats, eller säga vindskydd. Till skillnad från Wireless Mi-kittet så får man i Wireless Pro-kittet lite fler grejer. Man får 2 case, ett case som fungerar som laddningshubb slash USB-C-hubb. Här hittar du dina 2 sändare och en mottagare. I tillbehörskittet så får man 2 magnetklips för att kunna fästa enheterna på dina kläder samt diverse kablar. USB-C till Lightning till exempel, USB-C till USB-C samt en höghastighets USB-C-kabel för dataöverföring till din dator. Utöver det så får man 3,5 mm till 3,5 mm samt en 3,5 mm till den så kallade TRRS-kontakten. Utöver det så får man en putsduk, lavalier-mikrofoner, 2 stycken puffskydd till dessa samt vindskydd och hållare samt dead cats till de 2 sändarenheterna. Inför vårt första test så fick vi även en sån här Interview Go. Jag tror vissa människor har sett de här förr. De figurerar ibland på TikTok och i diverse tv-sammanhang. Det första vi gjorde var att vi tog vårt Wireless Mi-kit och gick upp på berget här. Och bara testade det man kunde göra. Andreas gick runt och lekte meteorolog och snurrade runt. Och, ja, ni får så enkelt se. Vi försökte liksom så här, prata om vad man kan göra och hur det funkar. Men here we go. Jag sänder live här från det kalla berget i norr. Och som vi kan se så blåser det och fortfarande är vinterväder. Ja, jag känner mig som meteorologen som fryser fingrarna av sig. Men för att börja då så tänker jag att vi börjar med Wireless Mi-kittet. Det är det lite mindre kittet. Det är ett enkanalskit och helt enkelt det innebär det att du får en sån här sändare. Vi sätter på den igen för det blåser lite grann så jag hoppas att ljudet är bra ändå. Men den här pinnen kan man ju köpa till. Det är ett tillval. Men jag tror det här också folk har sett på till exempel TikTok. Det känns lite mer journalistik, känns lite mer gå och ställa frågor till folk. Speciellt sådana här ställa frågor som man antar att folk inte kan. Det är vad jag har sett till. Och det här blir ett väldigt, vad ska jag kalla det? Det blir ett väldigt mobilt kit blir det ja. Och att säga att det är en enkanalskit skulle jag säga är lite fel. För att du har en sändare ja, men du har också en mikrofon i mottagaren. Så att Ruben där som står med mikrofonen, eller med kameran, kan faktiskt prata och vara med. Och tanken är lite att vi ska prova de här. Vi är uppe på ett berg. Det är lite småvindigt. Inte överdrivet, men normal vind skulle jag vilja påstå. Och ja, ni får ju bedöma själva hur låter det. En stor fördel är också att de kommer med så kallade autogain. Alltså, jag behöver inte veta vilken nivå jag ska sätta mikrofonen på. Utan den löser det själv och räknar ut själv vilken ljudnivå det ska vara på inspelningen helt enkelt. Och som ni såg i unboxingen så får man allting med sig som man kan tänkas behöva för att koppla in den i både mobiltelefoner, kameror, ja, både Android och iPhone självklart. Och det spelar ingen roll om du skulle råka ha den absolut senaste iPhonen eller inte. Du får även en kabel med för Lightning. Så både USB-C och Lightning följer med och kompatibel med både kameror och mobiltelefoner. Så efter att vi gjorde detta då, Andreas, vad kände du? Alltså, vad var din känsla? Du sprang runt med det mest. Jag använde inte så mycket. Jag tyckte det var spontant lite jobbigt att gå runt med en kamera. Men vad var din initiala tanke och idé liksom med detta? Obekvämt, för det var ju lite människor i den här parken. Ja. Men
utöver det så mikrofonerna funkar ju väldigt, väldigt lätt. Det är inga som helst konstigt att koppla upp dem till en telefon. Vi slänger också in en liten bild här på Ruben. Där han står där med sin iPhone. Så vi testade den mot Rubens iPhone helt enkelt. Och utifrån att titta på videon nu. Inga som helst konstigheter. Superenkel att sätta upp. Superenkel att bara koppla in. Och så det är bara att köra helt enkelt. Och alltså den här. Det är något underskattat. Magiskt. Alltså det är något magiskt med att bara så kunna stå och hålla denna och bara... Tjena, jag pratar den här nu. Ja, nu kör vi. Ja, du ska också prata. Ja, men trevligt. Men den professionella känslan kommer direkt på något sätt. Och direkt så blev jag obekväm. Ja. För det blir liksom... Det här är inte jag tränad för att göra riktigt känner jag. Inte jag heller. Nej. Det är så här, vi är poddare normalt sett. Vi sitter med våra... Visserligen normalt sett våra Rode-mikrofoner. Men sitter i en poddstudio och tittar på varandra över en länk. Står med någon som håller en kamera i ansiktet på dig. Det blir lite skillnad. Ja. Men mickarna i sig. Jag gillar ljudet. Ja. Jag gillar hur lätt det var. Jag har inte så mycket att klaga på faktiskt. Nej, inte just det vi gjorde där uppe. Där har jag inte så mycket att säga. Jag tänker vi kommer lite senare i slutet med liksom pros and cons och minus och sånt för sätt. Ja. Nu ska vi göra det roligaste av allt. Ja. Vi tänkte någonstans, okay, hur ska vi jämföra Pro mot Min, att ha en lavalier och hela den grejen. Ja. Vi spånade idéer. Vår bästa idé hittills var så här, okej, hur testar vi detta på bra sätt? Hur testar vi det hårt? Hårt. Och alltså, för vi måste ju verkligen testa det liksom. Ja. Så det vi gjorde var att vi åkte och körde go-kart, eller sagt, Andreas körde go-kart. Ja. Så att nu kommer ni få se någonstans hur bra Andreas vill köra go-kart. Nej. Prova att prata och försöka läsa upp specs om en mikrofon samtidigt som man koncentrerar sig på att köra go-kart. Inte det lättaste i världen. Nej. Men jag tog mig runt banan i alla fall. Ja. Och det vi har gjort på den här videon då, det är att Andreas har en lavalier som går upp här innanför hans hjälm. Och sen så har han här nere på bröstet en Mi och en Pro. Så har vi testat alla 3 olika varianterna då för att se lite hur det funkar. I videon ni kommer få se så har vi använt den interna inspelningen i Pro och den sända inspelningen i Min. Så det kommer nog vara lite större ljudskillnad i det tittarna ser än det som vi har testat. För när vi testade och lyssnade så den trådlösa överföringen mellan de två, det är inte mycket skillnad. Nej, alltså det är skillnad, men jag skulle säga att när du har komprimerats av YouTube och så vidare så kommer det inte vara någon större skillnad. Nej. Så varsågoda, se det här. Och det här är ju då ett typ av test för att vi ska se hur de här presterar under lite press. Woo! De här mikrofonerna, nu har jag ju både Min och Pro på mig. Vilket tanken är att vi ska prova när vi använder både lavaliern och vi använder som kommer med Pro-kittet. Samt hur det presterar gentemot Min i olika situationer. Min kommer inte med lavalier, men du kan köpa till en och koppla om du vill. Här borde vi ha både ljud och en del vind. Och frågan är hur bra isolerar detta min röst. Jag har en lavalier uppe i hjälmen helt enkelt. Som går till Wireless Pro-kittet, en av sändarna. Medan jag i det andra fallet som ni ser under hakan så sitter både en Mi och en Pro. Så vi ska se lite. Vem tar upp tar den upp någonting vi faktiskt kan använda? Är det användbart? Kan man höra och kan man då teoretiskt sett micka upp go-kart-förare med det här kittet. Och som sagt, vi kör inomhus. Det är dieselkart, eller inte diesel. Vi kör inomhus. Det är bränslekarta så att det inte är tyst. Det brummar lite, men hör ni vad jag säger? En stor skillnad på de här då, det är att Min har inte 32 bitars float så som Wireless Pro har. Det gör ju att det blir en viss skillnad. För er som inte vet, 32 bitars float är ungefär som att man tar bilder i RAW-format. Det är så jag har fått det förklarat för mig bäst. Det innebär att det finns mer detaljer och det finns egentligen inte ur liksom det digitala inspelningsforumet ett tak, utan det är snarare den själva fysiska micken som blir din begränsning. Detta innebär att mer eller mindre gör det väldigt, väldigt, väldigt svårt att klippa ljudet, alltså gå över backsljud.
det innebär att du kan prata väldigt högt eller ta upp väldigt höga ljud utan att slå i taket helt enkelt. Det spelar in nu är att Ruben använder sin iPhone för att spela in ljudet från Mi-mikrofonen. Medans Pro-sättet går in i min kamera. Om vi skulle tappa signalen här omkring så har vi fortfarande en lokal inspelning i Pro-kittet. Jag känner mig som en Formel 1-förare som försöker prata med sitt stall och säga, så jag väntar mig bara snart. Här kommer snart ett direktiv om att jag ska in i pitten med ett box helt enkelt. Men frågan är, hör man ens vad jag säger i mickarna som sitter nere på halsen? För här är det högljutt. Både vind, ljud, motor, jag menar, klarar de det här så klarar de det mesta. Och vad jag kan känna så sitter de kvar. Och det är ett stort plus. Det är väldigt spännande att försöka koncentrera sig på att prata samtidigt som man kör go-kart. Det är lite kallt om fingrarna också. Men jag tror spontant att de här kommer ha väldigt svårt att få upp något vettigt ljud. Men den här uppe däremot. Frågan är hur mycket vindljud vi har här nere. Det är det jag funderar på. Men jag har försökt. Nu är jag lite osäker på vad vi valde att ta med i klippningen här. Men ett par snurrningar och en del körande senare. Så den trådlösa signalen, den är med oss i stort sett hela tiden. Det är på något ställe där vi har upptäckt att vi tappar den när den var allra längst bort och vänd med ryggen mot mottagaren helt enkelt. Och då är det liksom en go-kart i däck i din kropp. Och Ja. jag tror det var 5 sekunder den tappade mottagaren. Ja. Och då är det skitbra att man har den interna inspelningen som man kan. Ja, men lite så. Och det var ju fördelen vi hade den interna som du sa, redundansen. Och på min så, jag tittade igenom, märkte faktiskt ingen drop av någon. Inte så heller, utan i det här fallet så upptäckte vi droppet på Prone för att i Rodes app, eller Rodes mjukvara som markerar den, var den antingen har haft dålig signal eller tappat. Utöver det så hade jag inte märkt det faktiskt. Jag är förvånad över hur... Alltså, det var ändå lite jobbigt att få igång alla 3 enheterna. Det ska nu sägas. Det var väl det jobbiga, men att bara koppla upp en. Det var typ att köra. Oh ja. Det var väldigt simpelt. Vilken skillnad det blir ju närmare munnen du har mikrofonen. Ja. Sen är det väl inte så jättekonstigt. 2 stycken hängde här och en hängde in i hjälmen. Så det blir lite ljudförvrängning blev det väl också för att den satt så här på mig. Men det blir, du har en fördel att få mikrofonen så nära munnen som möjligt. Verkligen. Vad mer? Jo, nästa grej vi ska göra då. Det är ett range-test. Alltså se hur långt bort kan man springa bort mot mikrofonen innan man tappar signalen. Så jag åkte ut till någon lång väg ut Torslanda och så sprang jag från den sjunde. Så här kommer ett range-test både på min och på Prone. Och jag kommer inte säga någonting vettigt, men det är ett range-test i alla fall. Frågan är nu om Andreas får ljud där borta när han står så långt bort. Men det vi testar just nu är i alla fall en Wireless Mi och ser lite hur lång rangen är. Så jag kommer gå närmare här nu och se ifall Andreas hör vad jag säger. Det kan vara någonstans 152, nej. Ja, men 100 meter bort då, ungefär. Det borde då komma in ljud in i Andreas telefon just nu. Från mikrofonen jag har på mitt bröst. Och det blåser en del så det borde kanske plockas upp. Jag vet inte, jag håller på att testa här. Så nu gör vi samma test fast med en Wireless Pro. Så nu borde vi få upp ljud borta i Andreas telefon. Jag vet inte vad jag ska säga den här gången. Det är lite andfådd, det sprang precis bort dit. Men ja, det är samma range. Alltså, vi har inte mätt detta, men jag antar att det är 100-150 meter. Tog en liten löptur. Så här, stabil jogg på 30 sekunder eller någonting. Jag är inte så snabb. Hej Andreas! Där har ni range-testet. Jag skulle någonstans säga att det var inga konstigheter. Sen jag ska tyvärr vara ärlig och säga att vi mätte inte hur långt jag sprang. Men det var minst 100 meter. Minst. Och jag skulle säga, jag ber om ursäkt för mitt zoomande för att 2 fingrar på skärmen och försöka zooma samtidigt som man håller liksom i en liten ställning till kameran. Det var inte det lättaste. Nej. Men det är ju, jag skulle säga att du springer inte längre bort än så. Nej. Jag tycker det är sjukt att man kan ha sådana här små grejer, både min och Pro, kopplade till din telefon
Inte till någon kamera eller någonting. Det är den här sändaren. Mottagaren. Och det funkar. Och jag tänker bara så här. Tänk om det var ett stort område. Nu var det bara en lång gata. Inte så mycket störningsmoment. Nej. Men det borde funka i många sammanhang. Och bara springa runt och göra grejer. Alltså, det är magiskt på något sätt. Generellt sett så tror ju inte jag att man använder de här längre bort än vad din kamera löser ändå. Nej. För att någonstans, vad är det du ska filma så pass långt bort att det är svårt att se på en kamera? Men ändå vill ha ljud. Så i det här fallet, som ni ser på videon, även om vi filmar i väldigt hög kvalitet, så det faller sönder totalt när jag zoomar så långt. Det går inte. Vi körde 4K. Videon faller sönder innan ljudet faller sönder i det här fallet. Jag skulle säga att the limiting factor här är ju snarare zoomen på din telefon snarare än ljudet. Sen, man kan väl ha en Samsung Ultra S, Ultra vad det nu är, som zoomar svinlångt. Men det är inte det man brukar göra för att spela in content. Ett litet problem såg vi när man hade ryggen mot kameran på väg iväg. Den som vi i en senare video kommer att kalla för Köttväggen, ja. Sitter den här sändaren här på mig och jag har mottagaren där bak, så när du kommer en bit iväg så bryter det. Det är inte helt konstigt heller. Stor del av den mänskliga kroppen innehåller vatten, vilket är också en ganska bra barriär mellan sändare och mottagare i det här fallet. Men är du vänd mot kameran så är det inga som helst konstigheter. Nope. Nästa vi tänkte vi skulle testa var väl någonstans att så här. Okej, kan du ha en mikrofon? Kan jag ha en mikrofon? Kan vi gå runt och prata som man skulle... Alltså, ett scenario som skulle kunna hända. Du har en kamera, någon som kanske går och filmar. Du har 2 stycken personer som ska prata med varandra. Och man kan gå runt eller är i ett sammanhang där man vill röra sig. Ja. Så vi gick upp på ett berg bredvid där vi var och bara så här, sprang runt och pratade. Vi kommer inte säga någonting vettigt antagligen. Men here you go. Så, då testar vi Prone lite mer. Du kör med laven. Ja. Alltså lavalier-mikrofonen, och jag kör som den här lilla kuben. Jag får väl digitalt zooma eller någonting som man ser, men den vanliga lilla kuben, och den sitter inte supernära min mun, men din lavalier sitter väldigt nära. Hallå. Vi är här ute. Det är ganska vindigt faktiskt. Ja. Och en stor fördel med de här, har vi insett, det är att man måste inte nödvändigtvis ha någonting i handen. Jag vet att de på TikTok tycker det är väldigt trevligt att hålla dem i handen. Jag förstår inte riktigt grejen. Men det gör att man kan ha händerna fria och ut och klättra på berg till exempel. Så att, ska vi passa på och se om vi kommer en bit? Men vi kan ju ta en promenad och ska vi prata lite om liksom livet och hur det är. Det jag vill poängtera nu dock, det är att du och jag går med de här på fel sida kroppen. Pratar de nu? Ja, för att den här mottagaren där uppe, den sitter liksom på fel sida. Alltså, nu har vi hela våran köttvägg emellan. Ja, du menar så, köttväggen, ja. Köttväggen mellan mikrofonen och mottagaren. Men detta gör att man skulle då, till exempel, vi skulle köra en walk and talk-podd och bara sätta upp en kamera. Så nu ser inte ni oss jättemycket antagligen. Nej. Men vi hade kunnat gå runt så här och ha, vad vet jag, ta upp en pinne här och dra i den eller någonting. Och så är man helt fri. Jag kan ta upp en pinne här och dra den någonting. Och fördelen är att du och jag kan ju gå en bit ifrån varandra. Ja, jag tror att de som lyssnar på detta nu hör oss mer än vad jag hör dig just nu. Ja, absolut. Ja. För det är som att du och jag skulle sitta bredvid varandra mer eller Det här är en typisk covid-podd. Vi håller social distancing. Men jag ser ju för oss som poddare att det här kan vara ett steg att komma ut och göra någon annan typ av material än vad vi brukar göra när vi sitter i våran studio. Alltså min stora idé med detta är att man skulle ju då kunna köra en god sommarpodd på typ en brygga. Och bara sitta där utan att ha med sig massa utrustning. Och då behöver man egentligen bara ha med sig en kamera och det här Pro-kittet. Och så tar man varsin sån labb och så har man helt plötsligt händerna fria. Här man kan sitta där och äta korv och dricka läsk eller någonting. Dricka läsk eller någonting. Det är bra, Ruben. Ja. Det jag tänker vi gör så här nu då, Ruben. Ja. Det är att lyssnarna ska få höra lite hur det blir om man tar av de här vindskydden. Ja, börjar det då. Så jag börjar plocka av den här. Ja. Och då är den här lilla deadcatten som den kallas. Den åkte av och nu borde ni ha lite mera vind i min mick. Ja, det gör samma sak med min då. Så! Nu har jag tagit av min, nu borde man ha mer vind. Nu har jag också tagit av min sån, det är bara som man drar på av. Ja. Det borde låta mer vind, vi kan ta ett vindpräst. Nej, det lät Jag har tunt för sånt vettigt där. Som vanligt.
Men som vi sa innan, köttväggen var i vägen. Annars så märkte inte jag någonting. Det som är väl att när man kommer ifrån varandra så hör man inte varandra av naturliga skäl. Nej. Men du får fortfarande upp ljudet i mikrofonerna och det funkar fint. Sen så, jag ska ge oss själva icke-cred. Varför stod vi inte närmare kameran vet jag inte. Vi är två svarta prickar, men så kan det vara. Tanken var att vi skulle testa de här mikrofonerna och då är det liksom ut i harsh environments, testa dem lite grann, testa med vind. Blir det bättre än att bara köra direkt i kameran? Och i det här fallet, du hade inte hört oss om vi körde direkt i kameran. Nej. Finns inte en chans. Det låter ju som att vi står ganska nära trots att vi är en bit iväg och behåller synken som du kanske inte får om du hade använt din telefon på ett annat sätt. Precis. Nu kommer någonting väldigt intressant. För att vi testar att gå till motorväg. Vi maxar ju de här så mycket vi bara kan bara för att se vad är limit. Så vi testade både på att spela in på Andreas Samsung och min iPhone vid en motorväg för att se om man bara spelar in på mobilen. Och sen så testade vi med då min. Så att vi testar och ser liksom så här, hur blir ljudupptagningen. Och bevisligen så kommer det bli bättre för man har mikrofonen närmare sig. Ja. Men det blir en sån stor skillnad, ni kommer ju se när som helst, på att ha en min-mikrofon kontra att bara filma med mobilen. Så här kommer det. Nu ska vi göra ett ljudtest här då. Nu står vi mitt med en motorväg och ska se lite hur det funkar. Så att jag kommer prata i normalt samtalston, men jag har en wireless Mi på mig just nu. Sen kommer vi när som helst splitta över och se hur det låter när man inte har en wireless Mi. Bara för att se lite så här. Är det liksom värt att ha en extern mikrofon när man filmar med mobiltelefon? Just nu filmar vi med Andreas Samsung. Ska vi se lite skillnaden på det. Så om vi nu klipper. Så då är vi tillbaka. Och nu har vi då klippt. Så nu pratar jag rakt in i Samsungen. Så ska vi se ifall det låter någonting annorlunda. Ni borde inte höra mig lika bra. Det är ju som sagt en motorväg bakom. Det är olika bilar. Det är en fågel som kvittrar. Det är extremförhållanden ska vi säga. Så vi vet inte fasen hur bra det här kommer funka. Men vi testar. Så då var jag tillbaka. Nu har vi bytt min iPhone. Ska vi se hur den tar upp ljud. Då är det, bara för att jämföra, är det skillnad Android versus iPhone. Nu har jag en sämre iPhone än Andreas, men vi testar och ser liksom. Och ser ifall det blir någon skillnad liksom, mellan de olika enheterna. Så det borde ni höra mig sämre, bättre, det vet vi inte. Vi får se det efteråt. Då var vi tillbaka igen och denna gången testar vi på en iPhone med wireless Mi. För att se lite någonstans, är någon skillnad iPhone kontra Samsung eller Android för detta fallet. Och det borde inte vara någon skillnad, men vi får väl se. Det är lite så här. Testa, se vad som funkar, inte funkar, användarvänligheten. Är det enklare på iPhones, svårare på Samsung? Ja, lite så liksom. Och som ni alla nu hörde då så var det ju en galen skillnad på detta. Inte så stor skillnad mellan Samsung och iPhone. Lite bildskillnad, men ljudskillnad så är det ingenting som jag har reflekterat över. Inte alls. Och som sagt, det blir ju skillnad. Och det tycker jag är liksom lite essensen av min i det här fallet. Det här är nog den enheten som för kanske en mobil-creator använder. Den som bara vill plugga in, ha någonting snabbt och enkelt. Men lite avslutande tankar då? Ja, och min första tanke som var verkligen så här. Vad lätt det gick. Ja, det var det. Jag tänkte när vi så här skulle få sådana här kittet. Det kommer vara en liten hassle. Det kommer inte vara något konstigt för oss. För vi har ändå hållit på med ljud och så ett tag. Så att vi kommer nu lista ut det. Men det var betydligt lättare än vad jag förväntade mig. Alltså just min är dumenkel. Ja, det är den verkligen. Det är liksom plocka upp, koppla in, sätt på och spela in mer eller mindre. Ja. Det finns inget avancerat i det. Ska vi köra lite plus och minus på min bara så här initialt? Absolut. Alltså min första plus på min är så sjukt enkelt. Det är verkligen kabel in i telefon, ladda ner en app för att kolla uppdateringar och lite inställningar. Sen sätta på dig receiven och sen så är det klart. Du kan spela in ljud, det är inget konstigt där. Det funkar, de är autoparade. Allt är frid och fröjd. Och som du såg på ljudtestet, det är ju en skillnad mot mobil. Och jag tror ju någonstans att den stora användargruppen för detta är ju de som typ är TikTok-creators. Så då blir det ju så här enkelt. Det är ju verkligen det som är den stora. Typ att de har automatisk gain assist, bara en sån grej. Svinlätt, att du behöver inte tänka. Det här är innan du behöver tänka. Ja. Det som jag kan säga som ett minus någonstans är väl att du får inte med en lavalier. Som du får med i Pro. Det hade varit gött att kunna ha en sån. För att det är lite klumpigt att ha en sån här sittandes på kläder. Ibland ja. Och också att du inte får med de här magnetiska hållarna som får med Pro. Vilket gör att du då bland annat inte kan fästa den på om du nu har en iPhone. I din MagSafe. Vilket gör att du måste på något sätt hålla eller lägga den här klumpiga i sammanhanget klumpiga grejen någonstans.
Så det är väl minus skulle jag säga. Sen tycker jag ju någonstans att priset sätter gränserna här. Ja. För att den är ju bra mycket billigare än vad ProKittet är. I ProKittet får du i och för sig 2, men liksom priset här, för vad du får för priset, dunderpaket. Och ja, det är kanske inte för den mest professionella användaren. Nej. Men jag tycker absolut det är för the run and gun mobilcreatorn som gör det mesta i sin telefon. Som bara vill ha någonting lätt, smidigt, koppla på och som inte behöver redundansen. Nej. Och med det sagt, det funkar även på en kamera och andra enheter också. Absolut. Det funkar med allt, men det funkar på datorn och det funkar om du ska spela in podd eller liknande också. Det är det, men jag tror ändå att det jag hade använt det för är ju just spela in på mobilen. Ja. Att ersätta mobilmikrofonen. Ja. Ska vi snacka lite om Pro? Kan vi göra? Ja. Pro är ju lite mer avancerad. Där får du fortfarande autogainen. Du får 32-bitars float i den interna inspelningen i enheterna. Ja. Och du får timecoding för den som är ytterligare ännu mer avancerat. För er som inte vet så är det till för att synka flera kameror och ljudinspelningar på samma gång. På ett sätt, ett synkroniserat sätt, så att man får väldigt lätt post-production så man slipper sitta och matcha och ha sig. Utan Precis. det löser sig automatiskt i enheterna när man använder timecoding. Och här ser jag ju det här är ju där jag gillar att vara. Ja. Lite späckgalning liksom. Är vi åter tillbaka till det här turet med Pro och mig? Nej, jag tror att jag är prylgalen. Ja. Så att jag gillar ju att jag får mycket variationer. Jag gillar att jag får lavalier-mikrofoner. Att de har en inskruvning. Så att det inte finns någon risk att du kan bara råka rycka ut dem. Ja, det är ju det har de inte på Mini. Det var en sån grej. Fast det är inte en dealbreaker, men så. Liten grej. Nej. Tyvärr så får du ju inte en inbyggd mikrofon i mottagaren på Pro. Men du har ju möjlighet att koppla in en om du vill. Ja. Så du kan koppla in ett extra headset eller så för att både monitera ljudet som kommer in men också för att få då en extra röstingång helt enkelt. Den kostar lite mer. Ja. Den är ju kanske mer för prosumer eller en professionell som vill ha något litet lätt som är bara enkelt att koppla in. Men du får också alla de här Pro-delarna tycker jag. Ja. Har vi något minus? Det jag kan tycka är ett litet minus på Pro, det är väl det finns ingen direkt möjlighet att byta batterier. Nej, det är jag med på. Och jag känner så här, på min med tanke på priset så är det inte hela världen. Nej. Men på Pro, en Pro-enhet kostar lite mer. Någonting jag gärna hade sett i en framtida uppdatering är att man skulle kunna byta batterier. Det är verkligen inte så att jag inte skulle köpt det på grund av det. Sen får man också säga så här, du har ju det här laddkittet så du kan ju ladda dem om de håller över 7 timmar. Så du borde ju klara dig. Men jag köper också att du kör slut dem. Så visst, du har ju garantier och så, men om du ska ha dem länge så kanske, jag köper det var lite det jag var ute efter, liksom livslängden på enheten. Men så som vi har använt dem, vi hade klarat oss på en timmes batteritid också. Så att de här kommer kunna gå ner många procent innan de inte funkar för vår användning. Sen är det kanske annorlunda om du mickar upp ett bröllop. Ja. Men för oss är det inga konstigheter. Nej. Utöver det, båda kitten funkar ju med alla Rodes mjukvaror. Ja. Rode Central som både finns som datorapplikation samt applikation för mobilen. Rode Capture som är för iPhones, va? Ja. Enbart. Skitbra app. Stark rekommendation. Jag tyckte det var väldigt enkel. Sen så, jag tror att om man har en iPhone Pro så har en massa inställningar i sin telefon då. Och det vet jag ju inte för jag har ingen Pro. Om det följer med i då Rode Capture, men det. Sen finns ju också appen Rode Reporter som är för bara ljudinspelning mer eller mindre. Och den använder vi och den var klockren. Jag testade att använda den här vanliga som finns i iPhone också. Jag skulle säga att Rode Reporter var enklare för det var mer inställningar och kunde ställa in saker liksom direkt där. Ja. På Android-sidan finns ju Rode Central för uppdatering och så vidare. Men utöver det så använder vi ju inga extra appar. Utan det var ju bara rätt in i den vanliga Android-kameran och så spelade man in helt enkelt. Autogain på, behövde inte tänka en sekund extra på det liksom. Det var bara koppla in och shoot. På båda enheterna. Sen som sagt, Pro har lite fler tillbehör och så vidare så att man får alla funktioner. Exakt. Och så här, om man nu skulle vilja kolla närmare på det här så gå in på Rodes hemsida så kan ni läsa mer grejer där. Vi har ju lyft upp det mesta men inte allt. Ja. Och skulle man då också vilja köpa så hittar man också alla återförsäljare som säljer de här grejerna. De finns överallt. Exakt. Och de funkar till alla dina enheter.
laptops, till tablets, till telefoner, till kameror. Ja. Universal kompatibilitet. Nice. Men det var väl allt vi hade att säga? Jag tror det. Ja. Då tackar vi för denna gången och så tackar vi Rode för mikrofonerna. Tack så mycket. Åh, vi har inte löst det här! Åh, vi har inte löst det här! I denna videon testar vi mikrofoner från Rode som vi har fått för att recensera. Vi har inte mottagit någon betalning för detta utan enbart produkterna. Det är viktigt för oss att betona att Rode inte haft något inflytande på våra åsikter eller hur vi väljer att presentera innehållet i denna video. Rode, precis som ni tittare, kommer att se hela recensionen för första gången när den publiceras.